styr om. Och... Ja, ja, då går vi vidare i psalmerna. På söndag så börjar sommartiden. Ja, just det. Och det är då man ställer fram klockorna som vi påpekade här tidigare och Jonas trädgårdsmöbler. Ja. Så då får vi åka ut allihopa till Stockholms västra förorter och banka på dörren. Jag känner verkligen att jag håller mig. Det är det som gör att jag kommer ihåg. Ja, det är det. Ja, det är det. Det är Jonas trädgårdsmöbler. Man kan ju då om man har man ställer en altan, fram dem. Man ställer fram någonting på, i en trädgård på en altan eller balkong. Liksom klockan. Ja, just det. Det får man inte glömma. Nej, om man det är själva poängen. Ja, man ställer bara fram möblerna och glömmer klockan. Ja, det exakt. Jag är fullt kapabel att göra någonting sånt. Ja, det känner jag att jag också skulle kunna. Och därmed har vi äntligen fått nuet undanstökat och kan gå in i framtiden. Gabriella, du får börja. Du känner ut sluten. Men då ska vi fånga in det i gemenskapen här och gå till den andra händelsen på söndag. För det är nämligen då som vi går över till sommartid. Och en del har ju blivit lite kritiska mot detta att ställa av klockan. Jag tycker det är så konstigt, måste jag säga. Hela den diskussionen, att den är så animerad. Jaha, du har ingenting emot att ställa om klockan? Nej. Nej, Jonathan? På hösten tycker jag om det, på våren är jag mindre förtjust. Ja, då är det kategorisk motståndare. Ja, Annika? Nej, men jag skulle kunna tänka mig att skippa det själv. Ja, för det är lätt att glömma och sådär. Men då skulle jag vilja att vi hade konstant sommartid. Ja, just det. Ja, men det är en bra tanke. Vi gör som finnarna helt enkelt. Ja, just det. Men tycker inte det är konstigt att det rör upp så starka känslor det här med. Ja, för en del och folk säger att man inte är lantbrukare när korna går i sin och allt det här. Det är en aspekt, den kan jag sympatisera med. Men det blir lite jetlaggade. Det flyger förbi. Men vad säger bönderna nu för tid? Korna är ju så moderna nu. Ja, nej, jag tror inte bönderna säger så mycket faktiskt. En del har ju blivit mjölkade av robotar och då spelar det ingen roll. Men man kan i alla fall konstatera att i år så gäller inte den här gamla minnesregeln som säger att man ska ställa fram klockorna tillsammans med trädgårdsmöblerna. För att jag tror att det är inte riktigt läge för trädgårdsmöblerna. Nej. Ja, och därmed så har vi fått nuet undanstökat och kan gå till... Förlåt mig. Ja, och sen ett annat vårtecken, det är ju att vi ställer om till sommartid. Natten mellan söndag och måndag. Kanske för sista gången, va? Ja, hoppeligen kan man säga. Fast jag tycker man ska behålla sommartiden och lämna bort vintertiden. Ja, just det. Det tycker jag också. Alltså, det var så. Ja. Det är inte bestämt. Du och de är eniga. Vad härligt att de följer. Man ställer alltså fram klockan en timme då. Och det ska ske klockan 2 på natten. Så att klockan blir 3. Det är alltid jobbigt där man ska gå upp och ställa om klockan. Ja, det var det jag tänkte. Att de där, alla de som ställer veckaklockan för att vakna och ställa fram den. Visst. Det är lite opraktiskt. Det är väldigt opraktiskt. Man kunde gjort mitt på dagen, tänkte jag, när folk är vakna. Du skulle ha fått kul bilder som du var också när man gick från vänstertrafik till högertrafik. Bilar. Alla bilar. Kanske inte skulle spela någon roll när jag tänker efter. Idag finns det ju drönare, så det är lätt att ta bilder alltså, på. Du vill se folk ut på gatorna med sina veckaklockor. Ja, precis. Det är det jag vill komma åt. Ja, och ja, just det. Sen är det på måndag. Ja, och sen så går vi över till sommartid på natten mellan lördag och söndag klockan 2. Och det är den jobbiga versionen som kommer nu. Ja, det är, man ska skjuta upp, tror jag, klockan. Jo, men man får inte sova så mycket, det är det. Ställa fram. Nej, det är så är det. Ja. Ja, just det. Och nu hörni till framtiden, i sommartiden gissar jag. Ja, och sen på natten mellan lördag och söndag så är det dags att gå över till sommartid. Då ska man tassa upp klockan 2 på natten, kanske lite yrvaken och ställa fram klockan 1 timme till klockan 3, alltså från klockan 2 till klockan 3. Och sen ska man behöva irritera sig ett tag innan man vänjer sig på att det är så in i Norden ljust. De här utemöblerna som många talar om att man ska ta fram, de kan man ju vänta med till dagen efter. Ja, men inte mer. Utegrillen eller... Ja. Det är bra, Ingvar, att du inte är militant. Ja, nej. Men sen, det vet jag från nära håll, att det finns en del som fuskar. Så att de ställer fram klockan 1 timme redan innan de går och lägger sig på lördagen. Smart. Ja. Det har jag inte ens kommit på att man kan göra. Fast numera, de flesta klockor är ju elektroniska och ställer om sig själva. Det är ju ingen sport längre. Nej. Det är förskräckligt. Nå ja, hörni, det kan man ju säga, apropå det du sa, Annika, att det är möjligt att det här är sista gången vi flyttar från normaltid till sommartid och från sommartid till normaltid. Har jag sagt det någon annan gång? Nej, men det har diskuterats i EU. Jag hoppas det blir så. Ja, så får man se, men inte den här gången. Det vore skönt att slippa. Ja.
Nu till framtiden, in i sommartiden. Göran, du får börja. Ja, för exakt. Papperskalendern. Exakt. Fysiska. Och sen på natten mellan lördag och söndag så går vi över till sommartid. Ja, det är underbart. Va? Ja, klockan 2 på natten så ska man irra omkring yrvaken och ställa fram klockan en timma. Det kommer du göra, för du är ofta vaken på natten. Ja, är ju det, så för mig är det lätt. Ja. Men man förlorar en timmas skönhetssömn som åtminstone jag behöver mycket av. Ja, nej, hörni, det här med det var inget som sa emot. Nej, det var lite jobbigt. Du la upp den för smash. Jo, nej, men det är så uppenbart. Ja. Ja, nej, hörni, nu måste vi till framtiden. Den sommartid vi kommer att kliva in i, och jag tänkte låta Niklas börja.